Jag heter Adrian von Ostrum och jag går arbetsutbildningen på Vilan. Jag sökte till arborist på Vilan efter jag har jobbat 18 år i finansbranschen. Och efter 18 år med vad man än gör kanske blir man lite sugen på nya utmaningar. Efter min examen ska jag antingen jobba som egenföretagare eller så kanske får jag en bra anställning på ett ställe jag gillar. Alternativt är att jag fortsätter plugga. Att jag får så pass mycket skoj i att jag lär mig nya saker varje dag. Att jag fortsätter ett tag till. Tack så mycket. Absolut. Stipendiet jag fick är från International Society of Arboriculture. En branschförening för alla som håller på med det, kan man säga. Och de har sitt huvudkontor i USA. Och årliga trade fair har de i år i Texas i Fort Worth. Nu är jag en av 10 som fick det här stipendiet, som de kallar för en Student Ambassador Award. Jag kommer att vara där 4 dagar, 3 nätter. Och det finns mycket skoj. Det finns utställare, företag som säljer arborist grejer. Så de har säkert mycket nya, många nya saker att visa upp. Men sen finns det också många vetenskapsmän som kommer att hålla intressanta föredrag. Så det blir intressant att få en känsla om hur branschen ser ut, i vilken riktning vi går. Tack så mycket.